Hej folkens, här har jag varit för. Nu ska jag gå bortover mot Elsvika. Bortover där var jag hövlig som skulle gå vid här. Så jag hörde mig se. Det heller är svinna då. Nu går jag se bortover där. Här bortover där ska jag gå. Så, men jag har varit här för. Det spelar ingen roll. Så det är så. Jogga. Det är fint varm. Så får vi nu se. Det är en liten sån fabrik. Fälleskjöpa. Men jag ska inte dit. För där är ju kundgården mitt. Jag ska nog bara gå bort över här nu. Så får jag nu se. Men man såg väl att det är snitt. Men jag måste typiskt som hippie. Hippie på oss här, vad är det? Nej. Jag har inte uppfinn en bild av. Nej, jag ser då. Nej, det är så. Wow. Väggmalare som bygger Torshova galleria. Oj. Mer maleri här. Står det ju skrift om här. Det är en italiensk gatukunstner. Francisco. Jag kan ju ta med kunst mot Milo. Gila Pia. Det ska föreställa en ängeljänta. Som sänder hemlig besked till människa. Oj. I 28 år som har då. Det var ju kul då.
Det är ju droppsfabriken. Mm. Hvis jeg går her nå, jeg skal jo gå bort i det. Sånn. Igen när blir riktigt gott. Et område da det under forskjell hvordan skal jeg bort i der og prøve for å liste meg bort der ut. Herregud, han rar plasser han må ha bort nå på julverdena. Det er jo ikke noe, jeg får bare spørre. Så var det folk med at der var en fulgård. Her er det fulgård. Romances. Herregud. Det går an for å se i jokke, da. Thank you.
stardust feet, combat missing. Påbytt med hjelm. Herregud. Se de här små fåglarna. Ikke lov å gå her, men... Wow! Shit, det var kult da!
Jule så då kan man hit och dela då på. Det var ju bra. Jag har upptagit en ny app. Då kan vi se den. Oj. Det var kul då. Jag såg den. Det är bråk med hur man går till. Det här är en god vann. Hi.
Was that på spirit hakar nu? Det är spirit. Jag är lite nyfiken på varför det är hyn så du blir född. Det står i när du blir född. Varför är det? Så den här. Folk som tar det nog bra när det är lite lugnare då. Men det här är en stund. Kjedsomhet. Jeg fant en plass nå, det var jo egentlig overleit da. Men det var jo bort med det her, men der er det masse folk. Så jeg tar ikke kjønnsen å gå bort på det her da. Så er det noe annet kult da. Han er vannet. Snart da. I rommet. Det var gjort jeg med vannet. Nå får man litt mer av vannet. Det er en to av nå. Det er Spider-Man og Batman. Hei! Hvor fin du var! Det er Spider-Man. Du var fin da! Vem på vannet? Ja, jag kan ljuga. Sometimes jag kan ljuga. Sjåen på vannet. Stakken. Litt igjen da, og så måtte jeg bli oppi der, sånn. Men det er jo irritabelt da. Hva er skar? Jeg tar og litt te og større slår og sånn. Å,
Sorry, no, but mama. The Spider-Man. He's guitar. Grandma, who? Why you say grandma? Okej, folkens, jeg takker meg for alle som abonnerer, som ser på filmene mine. Det jo kjempe. Så jeg vil ha noe gjerne kommenter. Det jo vært kjempe. Kommer nå inn på nytt igjen. Det var noe. Se om jeg kommer tilbake. Det blir bare sånn. Dotten ut igjen. Ja. Sånn er det jo så mye knatter det. Sånn. Så snakkes vi, så ses vi. Ha det bra, folkens.